Då är vi nog faktiskt redo här nu att se hur den här ekonomiska tillväxten påverkar vårt land. Så att vi kan göra det här i lite olika steg. Och så kan vi börja med det absolut enklaste. Det är när vi har balanserad tillväxt. Du kan tänka dig att det innebär att den här produktionsmöjlighetskurvan, den skiftar liksom utåt lika mycket åt alla håll. Så att vi blir lika mycket bättre på att tillverka tyg som vi blir bättre på att tillverka vete. Då har vi balanserad tillväxt. Så att landet blir helt enkelt vassare på att tillverka saker. Och sen skulle man ju kanske kunna tänka sig att när ett land blir bättre på att tillverka de här sakerna, så kanske det påverkar hur mycket vi vill exportera och importera. Så att här brukar man skilja mellan att landet är litet och stort. Och det här har ingenting att göra med liksom hur stort landet är rent geografiskt, utan det handlar om huruvida det här landet kan påverka världsmarknadspriset. Så tänk dig att Kina plötsligt får en enorm tillväxt. Så att de vräker ut ännu mer av de här enkla varorna. Eftersom de ökar sin försäljning av det här, så är det förmodligen tillräckligt mycket för att det ska liksom trycka ner priset på de här enkla varorna i världen. Men om vi däremot har liksom ett litet land, tänk liksom Luxemburg. Om Luxemburg plötsligt blir bättre på att tillverka det de exporterar för världen, så är det ändå så fjuttigt liksom, så det är inte tillräckligt mycket för att det ska kunna påverka världspriset i världen. Så att vi börjar då med en balanserad tillväxt och så ett litet land. Och så ser vi vad som händer när vi får den här typen av tillväxt. Så att du börjar som vanligt produktionsmöjligheterna i form av den här produktionsmöjlighetskurvan. Vi har ett relativt pris på tyg, alltså vad tyget kostar i relation till vad vetet kostar. Det där relativpriset kommer att styra företagen till att tillverka i den här punkten. Men det är inte där som vi måste nödvändigtvis också konsumera. Utan vi kan ju nu handla med omvärlden. Så att vi når en punkt där vi får så hög nyttonivå som möjligt. Så att i den punkten kommer vi konsumera. Och så får vi då en handel här. Vi exporterar en del tyg. Importerar vete. Men någonting händer. Balanserad tillväxt innebär alltså att produktionsmöjlighetskurvan skjuts utåt. I princip då lika mycket åt alla håll. Så vi blir bättre på att tillverka tyg och bättre på att tillverka vete. Så att det här, potentiellt så skulle det här kunna göra att vi till exempel nu kommer att exportera ännu mer tyg. Och importera ännu mer vete. Men kom ihåg att vi befinner oss i ett litet land. Så att vad vi än gör så är det strunt samma i det stora hela. Det är liksom en liten droppe i havet. Så att vi nu kanske till exempel vill importera 1 kilo mer vete. Och exportera 1 meter mer tyg. Det är inte tillräckligt mycket för att det ska liksom påverka världspriset. Så att den här relativpriset på tyg i världen, det kommer vara precis likadant. Vilket då innebär att du kan dra den prisrelationen. Den är exakt likadan som det var tidigare. Företagen styrs alltså till punkten som ligger här, va? Där kommer vi tillverka. Men vi behöver inte också konsumera där, utan vi kan röra oss. Så att vi kommer så högt upp till en så hög nyttokurva som möjligt. Och i det här fallet så kan du då bara läsa av vad som händer. Att vi kommer tillverka mer tyg som jag visade här. Även mer vete. Vi kommer att exportera lite mer tyg. Och importera lite mer vete. Och framförallt då så kommer vi nå en högre indifferenskurva. Så vår produktion av allting ökar. Vi kommer att handla mer med omvärlden. Och vi kommer få en ökad välfärd i landet i termer av den här nyttan.